13-22 eller 12-11 i matte 1c. En tv kan ha olika förhållanden mellan bredd och höjd på bilden. 4.3 var tidigare ett standardformat och 16.9 kallas för widescreen. Ayla mäter bredden på sin tv till 56 cm och höjden till 42 cm. Är Aylas TV standard eller widescreen? Ska vi titta? Svar vi. Förhållande är 56. 42. Oj, vad det här hem? Sätta bort den här röd då. Kan ha blå. Om de vill ha blå. Vad blir det? 56. Okej. Okay. Kan börja med 2. 2 där, 2 där. Vad blir det? 28. Och det här är 21. 7 kanske. 7. Så är det 4 och 3. Så förhållanden är 4, 3. Det är standard. Det är inte widescreen.